Ja, då har jag tagit mig ut i växthuset idag. Det är plusgrader ute, ett par plusgrader. Lite så här smältaktig snö. Det kommer lite snöflingor emellanåt som lägger sig på marken. Vi har väl ett par centimeter kramsnö. Så jag hoppas inte det smälter bort för mycket nu då. Jag har packat på mig lite grann fröer som jag tänkte vinterså. Dels så har jag olika bukettviol, eller pansier. Det ska finnas fler påsar där. Sen tänkte jag även så jätteverbenan ute och vinterså. Jag har även köpt fler påsar som jag ska förkultivera inne ifall det inte går bra med vintersånt. Och ska vi se vad det var mer här jag har tagit. Vallmo. De frösår sig ju ute. Om man har i trädgården. Jag har inte vallmo i trädgården då, så att jag tänkte att jag skulle få en trädgård som växer många olika sorters vallmo i. Så att nu vintersår jag en vit sort, Royal Wedding. En pionvallmo. Tror att den var ettårig, ja det var den. Eller kanske alla vallmo står som, nej den står som flera år där. Fläckflockel. Tänkte jag testa några frön om det går vinterså. För det står att den ska sås inomhus. Och om groning ej inträffade inom en månad placeras såddes i kylskåp eller kylskåp cirka en månad. Därefter utomhus i skuggläge. Så jag tänkte testa. Det står att den även kan sås i september till november utomhus. Och det såg ju inte jag förrän jag hade beställt den här i höstas. Så att jag vintersår den nu. Får vi se. Enkel vallmo. The Giant. Stockrosor vet jag det går. För det har jag gjort för de åren. Men jag har varit lite dålig på att plantera ut dem som stod i växthuset och torkade. Min dumma jag. Men jag har fått ut en rosa variant och av den andra, den var rosavit eller aprikosvit. Så att jag ger mig på så mera stockrosor, för jag vill ha den här mörkvinröda, den nästan svart stockros. Så att jag har nog den, för det här var väl inte den tror jag. Det här var nog en annan. Det är ju inte bilder på Impectas för att få så här. Men det är väl någon stockros som jag har blivit förtjust i förstås. Där har vi en stockros till. Sen är det ju borstnejlika. Det har jag ju i trädgården, men jag har påsar. Akleja. Här har jag skrivit. Här har jag skrivit vintersådd. Jag vet ju inte, det är blåklint. Den går ju vinterså. Ja, bäst före 2020. Nu var jag inte så gammal. Jag fick ju för mig att köpa massa blomfröer för ja, det är flera år sedan. Det var nog innan 2019. För hela 2019 köpte jag inga fröer. Så det kan vara 2017-2018. Men jag sådde ju ingenting, så att jag har jättemycket gamla fröpåsar, vet jag. Men sen har jag köpt på mig under året här. Fingerborgsblomma, det har jag ju i trädgården, men den här färgen, jag vill ha lite mer vita så var det, så jag hoppas jag får vita här. Annars den här lila är väl den vanliga i trädgården. Men jag har ju väldigt mycket på framsidan, så att jag planterar ut det på baksidan sen. Blomstertobak ska jag vinterså. Höstvädd. Det har jag vintersått förut. Jag vet inte vad som hände med den riktigt. Om jag blandade ihop det och sen inte hade koll på det. För jag har ingen höstvädd. Så att nu ska jag märka med etiketter. Zinnia. Rosenskära.
en mer blåklint, en vinröd som jag tycker är jättefin. Här var en blå, eller blå, inte var inte, en rosa ferratin. Samma där, zinnia. Där kommer det bukettbio. Nej, men nästan har kommit ner så kommer jag kolla. Så jag har lite blommor och så, och sen så har jag ju lite egentagna fröer och tillbytta fröer. Det var både rödbetor och klocklök och zinnia. Och det är lite olika. Rysk martorn blå. Det måste jag ha tagit när jag gick trädgårdsutbildningen, så de fröna är nog jättegamla. Sen tog jag egna frön av den cerisa höstfloxen. Jag vet inte om det går att få liv i de fröna. Ja, det är lite smått och gott i den där. Så att det jag håller på med nu och fyller upp såna här brätten. Laskar. Jag har både nya och sen återbrukade dem. Jag skulle väl diskat ur dem här, men nu hade jag inte varit förutseende. Jag fyller upp dem med jord. Sår, och så ställer jag ner dem i en plastback. Som är borrade hål upp till och ner till. Nu står det två backar i varandra här. Sen på med locket. Och nu när det är snö så kommer jag att lägga snö på askarna här i. Och sen ställer det här i skuggläge då. Och det här var ju Sara Bäckmo, Skillnadens trädgård, som lärde mig för ett par år sedan och så i backar. Vintersådden, så att det har jag gjort både med blommor och grönsaker. Kål bland annat. Och jag tycker det funkar jättebra. Sen nu har jag väldigt smutsiga använda godislådor. Jag har försökt att ragga nya godislådor. De hade varit med ett tag nu, så att ja, jag får ta det jag har. Jag har bara lock till den ena här, så att ja, den såg väldigt anskrämd ut. Men annars gör man ju likadant. Upp med jord, sår och på med lock, så får man ju bara hål i de här också. För att få ventilation i det. Den här varianten försökte jag göra hål i locket, men det sprack ju helt hållet då. Så kan det vara. Men jag fyller på lite grann här. Filmar så länge jag har batteri. Nu filmar jag med iPhone då, och batteriet är ju inte så jättebra den här mobilen. Så att jag filmar tills det säger ifrån, och då får jag bryta. Så bryts det lite lustigt, så vet ni varför. Jag fyller upp halva asken. Så har blommor eller grönsaker en chans att växa upp lite grann innan de når locket. Trycker till lite lätt med den, och så fortsätter jag så med askarna. Att göra med en hand. Men det går. Nu hade jag ingen ask. Nu får vi göra så. Hålla i. Jag så lite grann här. Det blir väldigt svårt med en hand här. Men vi ska lyckas. Ja, den är inne på sig. Kan vi riva upp den? Kanske. Det var inte det lättaste det här. Vi bort halva sårådet, men jag vet ju hur det ska så, så att jag ska nog klara av det här ändå. Det är väldigt små frön i, så
skulle jag haft en sax förstås. Det hade varit mycket bättre. Men där har jag ingen här ute i växthuset. Då blir det att riva med tänderna. Det ser så smidigt ut när Sara sår och filmar samtidigt när hon sår med en hand. Men jag kan säga att det här var inte det enklaste. Med övning ger färdighet. Oj, ska inte så alla. Jag måste ju ställa frågan där så jag inte spiller ut det där. Ska vi se vad som står om den är ljusgrående. Ljusgrående eller mörkgrående. Men det var väldigt små frön. Och då ska de ju inte täckas så mycket. Det var ju inte bra att jag rev av halva texten. Så glest på fuktad jord var det ju. Ta lite fin jord. Bara strösslar över lite grann. Så att det inte blir för mycket. Sen tror jag. Jag tänkte säga att jag skulle vattna, men sån här, men jag ska ju inte vattna nu, kommer jag ju på. För annars om man vattnar med stor vattenkanna när man gör såna här sådd med små frön, så åker fröna bort, så då är det bra att ha en sån här. Men jag kommer på det att jag ska ju inte vattna nu, det ska ju få lite snö. Det här ser man gärna inte med. Jag gör så länge, så jag kan skriva etiketter sen när jag har filmat färdigt, tror jag. Så det är lite enklare, så blir det inte kråkfötter som är oläsbara sen. Då ska vi sen ta lite blomstertobak. Frön som är gamla. Så att då såg jag nog allt och se vad som kommer. Det var när Weibulls hade någon kampanj och sålde frön. Väldigt, väldigt billigt. Jag tror jag betalade 1 krona påsen för fröer. De hade någon sån här garageförsäljning av både fröer och krukor och näring och jag vet inte allt vad det var. Vi köpte, ja, tyvärr så hade jag inte så mycket pengar, men jag köpte på mig lite fröer och jag köpte lite såna här brätten och sånt. Sen köpte vi faktiskt ett set med spade, grep och vad var det mer? Ja, det var 3 stycken saker in där. Jättebilligt var det. Och där önskar jag att det är ju flera år sedan det här. Jag önskar ju att det kommer igen då, för det var väldigt roligt att gå och titta. Nu när man har lite mer pengar, så att säga. Det var ju en period där som det var lite kärvt. Och det var ju förstås då det var en sån här försäljning. Jag ska se, jag får upp den här på sig. Lika krånglig på sig det här. Påsen så frön åker ner så jag inte spiller ut allting. Jag önskar man hade en kameraman eller en kamerakvinna som kunde stå och hålla i kameran, men det är bara jag. Jag tror inte hunden vill vara med. Hon lär nog inte stå still heller. Jag lyckades trycka på en knapp så det bröts, så att det blev lite hopklipp här nu då. Jag har lyckats och
öppnar den nu i alla fall. Fortsätter att så blomstertobak. Och jag fyllde upp en större bytta här. Ifall att det tar sig alla bra. Jag sådde inte alla frön ändå, ser jag nu. Väldigt många små, små, små. Täcker lite granna. Kanske blir lite för mycket. Så. Jag såg när jag startade om videon att jag har väldigt dåligt med batteri. Så att jag tror jag fortsätter att så mina fröer och det på egen hand. Utan att filma så får jag ta och filma en annan dag. Och kanske klippa ihop lite grann istället. Idag är det ju lördag eftermiddag. Så att jag är ju ensam en hela lördagen och hela söndagen när Karin jobbar. Så att jag lär väl hamna här ute i växthuset imorgon med. Så att vi får se om det blir sådd här ute imorgon med. Så hej då så länge. Fortsättning idag söndag. Igår så sådde jag massor av olika blommor som vintersådd i plastbackar. Ja, de här handtagen går sönder, men de har gått sönder en efter en nu. Håller inte kylan. Här har jag olika så här askar då. Och har vintersått bland annat krolllilja. Vad heter det? Vädd. Är väl där. Står precis still. Skabiosus. Fläckflockel så du går också. Zinnia. Zinnia. Ännu mera zinnia. Jag tror det är två olika sorter zinnia här i. Då har jag lagt på snö. Och lock. Och som jag sa igår så är de här lådorna bordrade. Ner till. Och upp till. För ventilation då. Och sen om det blir överskott av vatten. Då får vi se om det här locket håller. Vad har vi här i? Då har jag en blåklint, en mörkt vinröd. Det blir två bitar av den. Trädgårds jättevalmo. Någon Royal Wedding, där var den vita, ja just det. Det har ju bara gått en dag så jag har ju lite minne kvar. Pionvalmo mix blev det. Oj, jag ska inte peta runt för fröna är där under. Jag hade en massa olika valmo sorter. Det var ju tre olika. Den här måste jag låsa för det är en risk att det blåser. De här plastlådorna var ju inte de bästa då. Oj, men nu har de här varit med i säkert tre vintrar tror jag. Men det är ju det att här så spricker det ju och går sönder nu i kylan. Jag vet inte vart jag köpte de här. Jag tror jag köpte dem på Jula. Jo, Jula var det nog. Det syns ju inte riktigt vad det var för sort. Men... ja, de har ju hållit tre vintrar i alla fall. Så att det är ju bra egentligen. Det är mycket vintersådet som jag gjorde här i. Ja, just det. Blomstertobak. Vit och röd sådde jag också. Jätteverbena. Nu tog jag halva påsen och vintersådde här. Och så har jag ju hälften av fröna kvar. Men jag tror jag ska ha fler. Ren till påse i alla fall. Rosenskära. Har jag ju sått också. Ja, det är snarare liknande sorter där. Det var stockros vet jag. Jag sådde bland annat. Och
var det mer? Här är valm och stockros. Rosenskäror. Blåklint. Så är det de sorterna. Bland annat jag har sått. Så det blev 4 backar. Och de har jag placerat bakom mitt växthus. Det är alltså på baksidan. Så att bakom mig så har jag ju häckplanter. Här står ju lite granna. Det är klematis som jag inte visste vad jag skulle plantera ner. Så att de står kvar i köpta krukorna. Och det har fungerat förut så det hoppas jag nu med. Så jag la på ett täcke med löv och nu har det ju kommit snö. Sen har jag testat också rosor. Det här är Louise, vad heter hon? Bagnet kanske heter. Det är den här taggfria rosen. En del i en rosgrupp sa att det gick och frös så, men jag tror inte att det går att få den vinterhärdig. Men jag testar, för den är ju okulerad eller inympad. Okulerad heter det på rosor. På en annan grundstam. Så att, men vi testar. Honungsros testar vi också, för det var också någon som sa. Det är bara att testa och se. Jag har ju bara pillat fram. Så här under står ju lite grann olika sorter. Kommer inte ihåg vad det här är för någon. Jo, men den är nog... Och där. Det är nog små skott utav boken. Mitt stora bokträd. Som hade släppt frön som hade tagit sig. Och jag ska inte plantera mer bok på tomten. Men jag tänkte jag kunde ha en liten kruka. Vad säger jag? En stor kruka. Så de får vara vart efter. Det tar ju många år innan man får upp ett träd. Men det är lite roligt. Sen vet jag att det är lavendel och den här asken tror jag faktiskt är blåbär sått i. Så lite spännande här under. Vi får se om det tar sig. Stökigt framför växthuset. Men jag har varit inne och gett hönsen nytt vatten och mera foder och mera solrosfrö. De är inte så pigga att gå ut nu. Men de har ju belysning där inne, värmelampa och lyser, så att det är varmt och gott där inne. Men det lustiga är att på kvällarna när jag kommer så... Jag testar och släcker 9. För att tuppen inte ska vara så morgonpigg och galen 4 på morgonen. 5. Tänkte om jag tröttar ut honom på kvällarna så kanske han inte är lika pigg på morgonen. Men jag vet inte om det funkar så med höns och tuppar. Men som sagt då, så är det ju några hönor som får för sig att sitta där. Det är som en brädavsats precis utanför där. Och där sitter de i mörkret. Även när lampan har slocknat då, så sitter de där. Så då får jag komma med ficklampan och säga åt dem att gå in. Så då blir det lite ommöblering inne på sittpinnarna. För då har ju de andra hönsen satt sig precis innanför. Så de sitter utanför och inte kommer in. Så det gör jag varenda kväll 9. Dirigerar om hönor. Ja, det snöar jättefint ute förut. Och jag tänkte att jag skulle ut, så jag var tvungen att ladda mobilen. Men lagom när jag hade laddat upp mobilen till tillräckligt med batteri. Så då hade det ju slutat snöa så där fint. Men, så är det. Här har det kommit snö på mina planteringar som jag planterade ner här i höstas. Det är ju planter av kål och det var ju rucola. Jag tror inte salladskålen överlever det här. Den är här under. Den där nog frysande. Men det är mycket som spenat vet jag har sått här under också. Och det är ju flera stycken olika, både grönkål och bladkål. Så att det har nog sig gott här under. Så här borta har det ju blivit snö på allting nu då. Så det ser ju inte mycket ut för världen. Så projektet här ligger ju still. I bara väntan på en vår.
Så får vi se. Så är det här. Det kommer lite grann snö i alla fall. Så det är vitt. Så. Ska jag gå in för jag har brasa tänd inne. Ta mig en varm kopp kaffe och mysa lite grann. Så jag får tacka för att ni har tittat. Så ska jag klippa ihop dagens video med gårdagens. Och lägga ut. Så tryck gärna gilla om ni gillar videon. Det skulle vara kul att se hur många det är som tittar in. Och tryck gärna prenumerera. Tänk att det är ett ord som inte jag lär mig. Så får ni en uppdatering när jag lägger ut videos. Så hej då så länge.